Hallå där, den närmaste stunden så ska vi titta enbart på biltester och vi har valt ett år, 1998, och de hetaste bilarna det året. En av dem, ja, det var Saab 9-3 som vi testar, och vi frågar, blir det en bättre bil för att man byter namn? Den hette ju 900 förut. Ja, vi var väl inte helt övertygade, för på minussidan så hittar vi dyrare reservdelar, hög förbrukning och rejält smutsiga avgaser. Men hur såg det ut på plussidan då? Nu kör vi! Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Ja, Saab 900 blev snabbt en bästsäljare när den kom. Men första årsmodellerna var så fulla av barnsjukdomar att de inte ens borde ha lämnat fabriken. Nu har nya 900 bytt namn till 9-3 och med det verkar barnsjukdomarna vara bortblåsta. Från utsidan är det nästan omöjligt att se någon skillnad på den här bilen, Saab 900, och den nya 9-3an. En ny kylagrill, nya stötfångare och baktill en modifierad baklucka. Det är stort sett allt som skvallrar om att det här är en ny modell. Men under skalet finns ytterligare 1097 förändringar som gör att 9-3an ska hålla som modell en bit in på 2000-talet. De viktigaste förändringarna har man gjort i styrning och chassi. Bland annat så är styrväxelns utväxling ändrad och styrväxeln är också kraftigare förankrad än tidigare. Och chassimässigt har man förbättrat vägegenskaperna bland annat genom längre fjädringsväg och kraftigare hjulinfästningar. Så det är väl bäst vi börjar med att kolla vad de här chassiförändringarna och den omgjorda styrningen har gjort för att förbättra vägegenskaperna. Vi lastar in full last och så kör vi vårt vanliga undanmanöverprov. Och full last betyder i det här fallet 420 kilo. Vi börjar i 60 km fart. 9-3an rinner helt obehindrat genom konbanan, så vi höjer till 70. Inga som helst problem nu heller. Bilen har kvar 900-ans konsekventa understyrning, samtidigt som modifieringarna gjort 9-3an spänstigare och mer styrvillig. Det fintrimmade chassit har också inneburit bättre komfort. Bilen rullar med en behaglig tyngd över både små och stora ojämnheter. Motorn är på 2 liter och 131 hästar enligt Saab. Och det stämmer rätt bra eftersom våra exakta mätningar visar 119 hästar på drivhjulen. Det räcker för att ge anständig fartökning. Stillastående till 100 tar knappt 11 sekunder och 50-90 på högsta växeln tar 11,6. Bromsarna är låsningsfria och effektiva. Från 100 km fart stoppar 9-3 på 41 meter. Det är en meter bättre än Volvo S40. Tittar man två gånger syns den nya placeringen av nummerskylten och så har bromsljuset hamnat uppe i bakrutan. Men i profil är 9-3 identisk med 900. Det sa vi allra duktigast på i interiörer. 9-3 är mysigt ombonad och de nya stolarna från stora syster 9-5 håller världsklass. Även förarmiljön i övrigt är ett föredöme. Bra att använda och trevlig att se på. Och så sitter nyckeln förstås mellan framstolarna. Utrymmet i baksätet är väl ingenting att yvas över, men sätet är i alla fall bekvämt för två. Bagagerummet är desto mer generöst. Här ryms utan vidare 4 stora och 3 mindre väskor. Men stadskörning är inte 9-3ans bästa gren. Sikten är halvdålig och samspelet mellan motor, koppling och växellåda inte helt harmoniskt. Växellådan är nästan för lättgående och aningen diffus. Den alltför mjuka upphängningen försvårar dessutom riktigt kvicka växlingar. Bränsleförbrukningen är en allvarligare svaghet. 0,99 vid blandad körning är bedrövligt. I övrigt så ser väl ekonomin skaplig ut. 9-3 är visserligen dyrare än Ford Mondeo och Peugeot 406, men billigare än Toyota Avensis och Volkswagen Passat. Begagnatpriserna på 900 är tämligen stabila och viss efterfrågan finns.
Reservdelspriserna är däremot i högsta laget. 10 vanliga slitdelar kostar tillsammans över 20 000. Och det är nästan 4 000 mer än till Volvo S40. Den höga bränsleförbrukningen för med sig smutsiga avgaser. Framförallt höga halter koldioxid ger 116 i miljöindex mot medelbilens 100. Då är krocksäkerheten ett starkare. Säkerhetsutrustningen är omfattande med bland annat sidokrockkuddar som standard. En annan finess är de smarta nackskydden som minskar risken för pisksnärtskador. Här fram är det så korta bälten som man har svårt att få fast babyskydden. Så de skulle jag rekommendera att sätta i baksätet. Och det är faktiskt väldigt bra att det är kort bälte när man sitter framåtvänd. För då nyper bältet mycket fortare i en krock. Men problemet är ju när man har barn i bilen. Den här stora stolen får vi plats med väldigt bra här fram. Och det finns även öglor för spännbanden under stolen. Men de sitter lite knepigt till, så leta noga efter dem. I bak har vi trepunktsbälte på alla tre platserna. Och även justerbara nackskydd. Vi saknar tyvärr öglor för spännbanden där bak. Standardutrustningen är mer praktisk än flärdfull, och det är bra. Men att inte lämna mer än 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada och 6 års rostskydd, det är svagt. Saab 9-3 är ingen ny bilmodell. Det är en omarbetad 900. Men det råder ändå ingen tvekan om att 9-3 är en bättre bil. Den har fått bättre komfort, bättre vägegenskaper och bättre ljudisolering till exempel. Men nu är det ju så att Saab är inte ensamma om att ha förbättrat sina modeller. Hela mellanklassen har utvecklats enormt under senare år. Det innebär att 9-3 står kvar på ungefär samma position som 900 gjorde tidigare. Det är en duglig och säker bil som ändå har en bit kvar till de bästa konkurrenterna i klassen. 5 rattar i trafik, ett toppbetyg för Saab 9-3 som sammanlagt landar på 20 rattar. Hur står då det sig jämfört med konkurrenterna? Ja, det är oavgjort med Volkswagen Passat och en ratt mer än Opel Vectra. Ja, vi fortsätter väl hos Saab och kollar in en modell som vi tyckte kom 20 år för sent. Staffan ska förklara vad vi menar. Nu kör vi. Vi kombibilar mer än någon annanstans i världen. Därför kan det tyckas konstigt, ja rent obegripligt, att en av våra svenska biltillverkare inte haft någon sådan på programmet sedan 1978. Medan Volvo tjänat storkovan på sina kombimodeller har Saab sugit på ramarna. Men nu äntligen kommer den bil som Saab alltid borde haft. Vi får väl hoppas att det inte är 20 år för sent. 9-5 kombi är i grund och botten en vanlig 9-5 vars chassi stramats åt lite grann. Bakdörrarna är nya, liksom taket. Stor möda har lagts vid att få bilen att se ut mer som en typisk Saab än som en typisk kombi. Och kanske är det därför själva kombidelen ser lite påklistrad ut. Är det något man förväntar sig av en ny Saab så är det väl smarta och egensinniga detaljlösningar. Och det har 9-5 kombi gott om. Till att börja med så har vi de här takräcken, eller railsen som det numera heter på bilspråk. De är standard och det finns även färdiga såna här fästen för takbox och annat man kan köpa. Och bakluckan, ja, den öppnas med hjälp av den här eller med en knapp in i dörren. Och det är lite korkat att det inte går att öppna den med ett vanligt handtag här bak till. Men här har vi ett par fiffiga saker. Vi har de här lamporna som tänds då. Och visar att bakluckan står öppen bakåt med rött sken och lyser även vitt neråt och hjälper till när man lastar när det är mörkt. Och sen så går den upp högt luckan, man kan vara 186 cm utan att slå skallen i luckan. Och sen har vi en riktigt fiffig detalj, gångjärnen. Det är inga hydraulstänger eller någonting som är i vägen utan alltihopa är på ett smidigt och enkelt sätt gömt in i taket. Bagagerummet är både brett och slätt. Ett lastnät sitter i en rulle och går att använda både när baksätet är uppfällt och nerfällt. Förankringsöglor, spännband och ytterligare ett lastnät ingår också i standardutrustningen. En hatthylla av fast modell hjälper till att hålla ner ljudnivån. Och som tillval så finns det en riktigt klurig och ryggbesparande finess. Det är en utdragbar lastsläde eller glidgolv som Saab kallar det.
Den utdragbara skivan ska hålla för 200 kilo och den fungerar verkligen perfekt. Titta bara. Förankringsöglorna är flyttbara och enligt Saab håller var och en av dem att lyfta bilen i. Nu gör man ju inte det kanske så ofta, men när lasten ska surras då fyller öglorna och nätet sin uppgift utmärkt. En annan genomtänkt detalj är stötfångarens överdel som är utbytbar och tillverkad i svart stryktålig grovplast. Så nog märks det att det här är en äkta Saab. 9-5 kombi fullkomligt kryllar av praktiska självklarheter. Hur rymlig är den då? Ja, mätt i liter så är den något trängre än Audi A6 Avant och Volvo V70. Men i praktiken ser det lite annorlunda ut. Lastar man läskbackar ligger Saaben mitt emellan Audi och Volvo. Ja, om Saab fick minus för dyra reservdelar så var det raka motsatsen med Volvo som hade priser på reservdelar långt under genomsnittet. Det kom Christer fram till när han testade Volvo 940, folkturbon som den kallades i folkmun. Nu kör vi. Så till en av höstens absolut hetaste bilnyheter. Ja, det här är en Volvo, men designspråket för tankarna till Jaguar, Chrysler eller varför inte Toyota Lexus. Vi har förstås testat Volvos nya flaggskepp modell S80. Ditt säkraste och mest spännande val, lovar reklamen. Ja, en sak i alla fall säker. Volvo har rullat ut på fina gatan, där konkurrenterna heter Audi, BMW och Mercedes. Och vill man jämföra sig med märken som dem, ja då ställs också helt andra krav. Och visst syns det att Volvo slagit in på en ny väg. Lådbilsformerna är borta och kanske också identiteten, även om Volvo envist hävdar att formerna knyter an till både 240, Amazon och den gamla PV:n. Och till en början kanske man kan tycka att S80 ser lite komisk ut med den här Pinocchio-näsan i nosen. Men det viktiga är att man har vågat bygga en annorlunda bil, en bil som verkligen sticker ut från mängden. Det visar att Volvo har både målmedvetenhet och självförtroende. Och det tycker jag faktiskt är ganska starkt av en sån liten biltillverkare. Men ett fräckt skal räcker inte långt mot de tyska tungviktarna. Låt oss se vad S80 går för och vad passar väl bättre att börja med än Der Elk-test, eller undanmanöverprovet som vi säger. Det där var 65 km och Volvon uppförde sig föredömligt. Vi höjer till 70. Ja, det är inga problem. Trots formatet så går S80 både stabilt och odramatiskt. Det styva chassit ger tillsammans med lågprofildäcken en onödigt stötig gång över små skarpa ojämnheter. Här måste Volvo jobba vidare. BMW och Mercedes är betydligt bättre på den här punkten. Men inte ens BMW kan matcha S80 vad gäller bromsarna. 38 meter till stopp från 100. Det är rena Porsche-klassen. S80 finns med fem motoralternativ, fyra bensinare och en diesel från Audi. Testbilen har en rakt tvärställd sexa på 2,9 liter och 204 hästkrafter. Och kvar på drivhjulen finns 172 hästar. Det visar våra unika laboratoriemätningar. Effektförlusten är normal eftersom bilen har automatlåda. Och fartresurserna är fullt tillräckliga. Alltså var det där med designen då? Kan du se några likheter med Amazon 240 eller PV? Ja, jag kan det i alla fall inte. Strunt samma. Bagagerummet hör till det rymligaste i klassen. Och så finns det här en del smarta små finesser. Titta bara på den här lasthållaren. Fiffigt, eller hur? Och baksätet fäller man smidigt och enkelt här bakifrån. Inne i S80 så slås man omedelbart av bredden. Det är gott om svängrum och atmosfären är ljus och luftig.
Stolarna håller som vanligt i Volvo världsklass och förarmiljön bär med sin svängda mittpanel tydliga drag av det ergonomiska mästermärket BMW. Men till de tyska konkurrenternas detaljkvalitet har Volvo allt en bit kvar. Knappar i ratten är nytt och S80 kan faktiskt beställas med fabriksmonterad GSM-telefon för 6900. Ett av S80s starkaste kort är ljudkomforten. Få bilar är lika tysta. Men däremot så finns det mängder av bilar som är snålare. 1,12 i blandad körning är kass för en ny bilmodell. Och vad har hänt med reservdelspriserna? I vår sammanställning över 10 vanliga slitdelar är klumpsumman högre än till både Audi A6 och BMW 528. Skärpning Volvo. Vad andrahandsvärdet beträffar så ser det ljusare ut. S80 kommer att bli en eftertraktad bil. Men man ska inte glömma att idag så faller alla dyra bilar ruskigt fort i värde. Krocksäkerheten håller yppersta klass. Kanske är S80 rent av världens säkraste bil. En nyhet är den upplåsbara gardinen som skyddar huvudet på de åkande. En annan innovation är stolarna som viker sig vid en påkörning bakifrån. Det motverkar pisksnärtskador. Stor motor, tung bil och automatlåda, det brukar straffa sig vid våra avgasmätningar. Men S80 klarar sig i alla fall skapligt med ett miljöindex strax sämre än snittet. Ja, säkerhetsstolarna som rör sig bakåt vid krock bakifrån ska enligt Volvo inte alls påverka de bakåtvända bilbarnstolarna i baksätet. Öglor sitter som standard för spännbanden på alla platserna bak. Det finns trepunktsbälte på alla tre platserna och även justerbara nackskydd. Babyskyddet går precis att spänna fast med det vuxna trepunktsbältet. Vad gäller garanti och utrustning så står sig Volvos nya flaggskepp bra i konkurrensen. Med bland annat vagnskadeförsäkring, 8 års rostskydd och en vettig utrustningsnivå. Antispinnsystem, låsningsfria bromsar, ställbar ratt, elspeglar och elhissar är exempelvis standard. Ja, faktiskt. Volvo som är en pytteliten tillverkare har lyckats bygga en bil som utan vidare kan mäta sig med de riktigt stora prestigemärkena. Och några av S80s starka sidor, det är utrymmena, ljudnivån, vägegenskaperna och säkerheten. Och det som framförallt behöver vidareutvecklas, det är chassits oförmåga att svälja små ojämnheter i vägbanan. Och sen tycker jag nog att Volvo borde kunna pressa ner bränsleförbrukningen åtminstone under litern. Dags att summera S80. Trafik och teknik, i båda fallen ger vi 5 rattar. I övriga kategorier blir det 4 rattar var. Totalt 22, och det är det bästa betyget någonsin. Och det placerar S80 på en hittills ointaglig första plats. Med något bättre betyg än närmaste konkurrenterna Audi A6 och BMW 528. Båda med 21 rattar. Så ska vi sluta det här gänget med biltester med att titta på en tysk, nämligen Volkswagen Golf, i ett annorlunda utförande med en V5-motor. Och så frågar vi, ska lilla Golfen fortsätta att vara kung i baren, höll jag på att säga, men kung i klassen i varje fall? För den har i många år varit ledare i sin storleksklass, och ska den vara det också nu med den nya modellen? Ja, svaret får vi nu. Nu kör vi. Ja, att man inte ska ändra på ett vinnande koncept, det är något som designavdelningen på Volkswagen har tagit till sig. För även om det här är nya Golfen så har den mycket gemensamt med den allra första Golfen som blev en bästsäljare redan för 20 år sedan. Volkswagen Golf är bilmodellen som fått en hel klass uppkallad efter sig. Och inte nog med det, den har varit kung i sin egen klass i över 20 år. Men konkurrensen har hela tiden hårdnat, och nu är det dags för den fjärde generationen att försöka försvara titeln mot allt duktigare konkurrenter. Den här bilen börjar säljas i Sverige om några veckor. Men vi ska redan nu försöka ta reda på om Golf-eran kommer stå sig, eller om det är dags för kungen att abdikera. Nya Golf är byggd på samma bottenplatta som Audi A3 och Skoda Octavia. 60% av bilarnas komponenter är gemensamma, och så småningom ska Volkswagen-koncernen bygga 12 olika bilar på samma platta.
Men att Audi A3 och Skoda Octavia i stor utsträckning är samma bil som Golf märks faktiskt förvånansvärt lite. Visst känns en del beteenden igen, men mest av allt påminner nya Golf om gamla Golf. Samma säkra, lite sävliga och lätt understyrda kurvegenskaper och samma goda men inte ypperliga styrprecision. Fjädringskomforten är godkänd, även om den här versionen har stramare fjädring och sporthjul, vilket ger relativt stötig gång i låg fart. Under huven sitter något så speciellt som en femcylindrig V-motor. Effekten är 150 hästkrafter, säger fabriken. Betydligt mer, säger vi, som mäter upp 149 hästar på drivhjulen. 8 olika motoralternativ blir aktuella, varav 2 dieslar. Svagaste motorn har 75 hästar, starkaste 177. Accelerationen 0-100 tar 8,5 sekunder och omkörningstiden mellan 70 och 110 är 5,4 sekunder. Som vanligt har vi testat Golfens bromsar på torrt underlag, men nu ska vi även prova hur det är att bromsa på halt underlag. Och vi bromsar som vanligt från 100 km i timmen. På torr asfalt stoppar Golf på 40 meter. Ett gott resultat. Men här, på packad snö, blir bromssträckan nästan dubbelt så lång. En längre bromssträcka gäller naturligtvis alla bilar i vinterväglag. Invändigt har bilen blivit elegantare än förut, mer Audi-mässig. Förarmiljön är snygg, logisk och lättjobbad. En nyhet är den blå instrumentbelysningen, och det är faktiskt inte så dumt som det låter. Baksätet är ungefär som i gamla Golf, lite bättre kunde man allt begära. Men bagageutrymmet är rymligt. 2 stora och 4 mindre väskor går in. Dessvärre fungerar inte avgasreningen något vidare. V5-motorn släpper ut höga halter kolväten, varför vårt avgasindex blir 125 mot medelbilens 100. Som alltid är Golf en mycket smidig och lätthanterlig stadsbil. De raka linjerna och den upprätta körställningen ger god sikt. Och karossens nätta format underlättar också. Växellådan har blivit bättre än förut, även om något av den gamla knaggligheten i överföringen finns kvar. Men det är värre med bränsleförbrukningen. V5-man surplar i sig 0,95 liter per mil vid blandad körning. Det är på tok för mycket för en kompakt bil. Ja, visst känns det här släktskapet igen. Här har vi Golf 2-an som kom 1984. Vi har 3-an som kom 1992 och till sist den alldeles nybakade modellen. Golf har alltid varit en populär och eftertraktad bil med högt och stabilt andrahandsvärde. Ingenting talar för att det kommer ändras. Reservdelspriserna är inte fastställda ännu, men vi vet sedan tidigare att Volkswagen och Audi tar ganska duktigt betalt. Servicekostnaderna är däremot mer humana. Vad gäller säkerheten tar nya Golf ett jättekliv framåt. Alla modeller som ska säljas i Sverige får bland annat låsningsfria bromsar, 2 krockkuddar fram, sidokrockkuddar, bältesträckare fram och högt placerat bromsljus som standard. Ja, här är vi återigen hänvisade till baksätet på grund av att det är krockkuddar på passagerarsidan fram. Vi får precis plats med en stor bakåtvänd bilstol här bak, men så gott om plats är det inte. Trepunktsbälte ska det vara på alla 3 platser på de modeller som säljs i Sverige och även justerbart nackskydd, även i mitten bak. Sen är det något alldeles nytt i den här bilen, något som heter Isofix och finns här under. Och i framtiden kommer det även att finnas bilbarnstolar som är gjorda för det här Isofixet. Och det är helt enkelt så att då har de hakar som sitter fast under dem, så man bara hakar fast i de här öglorna och sen sitter stolen fast. Man kommer ifrån många problem med felmontering på det sättet. Och det hoppas vi mycket på. Ja, nya Golf påminner som sagt mycket om den gamla körmässigt. Men en stor skillnad är bullernivån. Nykomlingen är genomgående bättre isolerad och klart tystare. Garantipaketet innehåller 1 års fabriksgaranti, 3 års vagnskada. Och tack vare den helförsinkade karossen vågar Volkswagen lämna hela 12 års rostskyddsgaranti. Ja, inledningsvis så ställde vi frågan om det kanske var dags för Golf att abdikera från tronen. Men jag tror inte det. Framgångarna kommer nog fortsätta.
Den nya modellen har blivit rymligare och betydligt tystare för att möta konkurrensen. Och dessutom, kanske framför allt, så sätter den här bilen en helt ny säkerhetsstandard i sin egen klass. –19 rattar, ett toppbetyg för nya golfen, och det blir svårslaget. Det förstår vi när närmaste konkurrenten Ford Escort har 15 rattar och nya Toyota Corolla 16 i vår test här i Trafikmagasinet. Att vi valde att testa den dyrare V5-man, ja, det beror helt enkelt på att fabriken inte fått fram de enklare modellerna än. Priserna har förresten just blivit klara och de ser ut så här. För enklaste Golf med 1,4 liters motor får man ge 133 000, 1,6 liters modellen 140 och för V5-an, ja, den kostar 183 000. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.